Hej! Vad kul att ni klickade på länken och välkomna hit till mitt video-CV. Mitt namn är Marco och jag söker nu min blivande arbetsgivare. Om ni tittar på denna video just nu så betyder det att er verksamhet tilltalar mig en hel del. På vilket vis får ni mer än gärna fråga? Jag har haft en kulturellt blandad uppväxt, vilket har gett mig förmågan att kunna se på situationer från flera olika infallsvinklar. Och jag spenderar min fritid på mest, det är musik och det är mitt livs stora kärlek. Jag skriver egna låtar och jag uppträder på krogar, restauranger och privata tillställningar. Jag fullkomligen älskar det. På en arbetsplats är mina framträdande egenskaper följande. Service-minded. Kommunikativ. Professionell. Strukturerad. Och lättlärd. Jag är lätt att ha att göra med. Jag vet när jag ska ge och när jag ska ta utrymme. Den mesta arbetslivserfarenheten som jag har kommer från serviceyrken. Och branschen är som skräddarsydd för min personlighet. Vare sig det har varit att arbeta i butik, på fartyg, på kasino eller som säljare, så har jag alltid stoltrivts i min yrkesroll. Ett välutvecklat service mind anser jag är nödvändigt i de allra flesta yrken. Att folk besitter det kan bara göra allting bättre. Jag finner ofta att jag får ledande roller, både privat och på arbetsplatser. Jag är tydlig, trygg. Folk känner att de enkelt kan lita på mig. Och det uppskattar jag verkligen. Oavsett yrke så är säkerhet A och O för mig. Ingenting får äventyra människors säkerhet i arbetet. Den vanligaste orsaken till olyckor på arbetsplatser tror jag är stress. Folk skyndar, skippar rutiner, missar detaljer och vips. Så händer någonting riktigt dåligt. Det bästa sättet att förhindra detta tror jag är god planering. Och förmågan att ta sig en sekund att tänka till när oväntade händelser inträffar. Skulle något mot all förmodan inträffa så kan det vara tryggt att veta att jag har första hjälpenutbildning ifrån både militära och civila organisationer. Jag håller det kort och rundar av här. Med förhoppningen om att ni har bildat er en positiv bild av mig som yrkesmänniska. Tack för att ni överväger mig till att bli er framtida medarbetare. Och jag hoppas att vi hörs av inom en snar framtid för att lära känna varandra lite bättre. Med vänliga hälsningar, Marco.